Tja, välkomna till en ny dag här i livet. Och vad ska vi göra i videon? Jo, ni ska få följa med mig på en dag i Göteborg. Hur en svensk youtuber lever sitt liv. Så vi börjar med lite gym. Som ni ser så har jag redan käkat frukost och kollat lite på YouTube innan, och nu är klockan 9. Så dags för att starta dagen med lite gymträning. Så häng med på Nordic Wellness, säger jag, någonstans i Göteborg. Det blir bra, häng med! Då är vi tillbaka här. Och jag har tränat ungefär en timme. Jag har kört lite te igen. Efter workouten. Lite träningste. Varmt och gött. Nu kör vi 2 ägg. Ja. Men vi fortsätter vår då. Jag ska chilla lite nu. Sen så ska vi gå och jobba lite på något café här i Göteborg, tänkte jag. Kanske EH eller något. Så häng med. Jag ska käka lunch också. Så där det blir nästa. Om någon timme eller 2. Men nu är det chill. Lite YouTube igen. Sen går vi och jobbar på EH. Ja, skål. Ja. Ja, nu har jag tagit mig till jobbet. Till ett café. Köpte en plats till Max. Och en chokladboll. Jag ska sitta här och klippa lite YouTube-filmer. Jag är på något som heter Andrum. Jag skulle gå till EH, men det var väldigt fullt där. Så skål. Så dagen fortsätter. Nu ska vi redigera lite. Så, skål. Vårt jobb, så att säga. Då ska vi gå. Vi ska gå på Hotyoga nu. Det gör ju en riktig youtuber. De brukar ju alltid gå på Hotyoga. En svensk youtuber. Så nu ska vi iväg till Nordic Wellness igen. Så ska vi gå på lite Hotyoga. Vi går genom Nordstaden. Thank you. Ja. Då har vi avklarat yogan, hotyogan för i afton. Nu är klockan ungefär 7. Så nu går jag hem och fixar till lite med lite käk. Så är nästan dagen avslutad. Det var ju en ganska bra dag som svensk youtuber har, tycker jag. Träna lite, yoga lite, jobba lite, äta lite, ja. the life, como se dice. Men vi ses samma igen. Tja! Nu är vi hemma igen och har gjort en någon kebab baguette. Ser hur den smakar. Mm. Mm. Det är kebab, baguette, skagenröra och gurka och lite jordnötter. Det kommer att få avsluta den här svenska youtuberdagen. Och hur har det varit? Se, det har ju varit rätt gött. Vakna, käka lite frulle. Sen så gick man och träna. Komma hem, käka lite ägg. Och sen så vila lite, käka lite lunch. Gick och jobba lite på ett café. Och sen så gick vi på hotyoga. Och nu är vi hemma igen och äter lite kebab. Väldigt gott. Men det var mig för dig för denna gången. Vill ni se mer spännande videos här, så är det bara kolla upp här. Här i rutan här som finns här. Så kommer ni se en spellista eller en annan spännande video som jag har gjort. Kanske inte i Sverige. Så skål på kebab, så ses vi när vi ses. Ciao!